Därmed byter vi ämne raskt och tvärt. Precis, för 22 till 25 000 gifta par om året gör det. Skiljer sig. Ja, för många så kan det vara en hemsk tanke, för andra kanske en befrielse, och de flesta undrar säkert hur man gör för att vara lyckligt skild. Ja, för det är ju så där som komikern Louis C.K. säger, att ett äktenskap tar ju slut, men en skilsmässa är ju för alltid. Välkomna hit, Magnus Abrahamsson och Marit Danielsson. Tack så mycket. Ni har Skilsmässopodden tillsammans. Ja. Ni har skrivit boken Lyckligt skild. Ja. Och ska man väl säga att ni är ju lyckligt skilda fast tillsammans med varandra. Ja, precis. Det är ja, det är vi. Vi har alltså, vi är ett par, men vi har genomgått en varsin separation förut. Mm. Varför vill ni skriva den här boken? Ja, jag tycker att det, så jag när jag skilde mig, jag tycker att jag är en modern människa och jag har liksom inga tabun och sånt där, men när jag skilde mig så kände jag att det fanns så mycket skval liksom. Det finns så mycket kvar och gamla värderingar som jag som påverkade mig. Mm. Jag tycker att det där måste man liksom se till att få bort på något sätt. Folk måste sluta känna skuld och känna att det är fel att skilja sig, eller att det är en dålig sak. Det tycker jag är viktigt med den här boken faktiskt. Mm. Är det andra som dyvlar på en det här då, eller är det någonting som kommer inifrån en själv? Det är ju mycket gamla moraluppfattningar, tror jag, som man har levt med. Man har vuxit upp med att det skulle vara fult att skilja sig. Vilket ju är ganska konstigt. För att människor gör det nu, men vi dras med den här plågan av att det skulle vara någonting med det som är lite fel. Eller som du säger, att det blir skuld och skam och så vidare. I det här som ändå redan är väldigt svårt. Mm. Men det många säkert tänker på, om det nu finns barn inblandat, är att man kanske drar sig in i det längsta just för att tänka på dem. Precis. Men det är mycket det vi tar fasta på och utgår ifrån i vår bok också. För att man har ju en föreställning om att livet kommer att bli dåligt för barnen om man separerar. Men det där är inte riktigt sant längre. Förut kanske det var så. För ena föräldern, ofta pappan, försvann ur barnets liv. Och kanske ekonomin blev jättetrasslig. Men idag, om man gör det här bra, vilket är liksom vår poäng, att det här går att göra bra, så kommer det inte att bli ett sunkigt liv för någon inblandad. Framförallt inte barnen nödvändigtvis. Jag tror också att det är så här, att växa upp med två föräldrar som har taskigt ihop måste ju vara sämre än att växa upp med två föräldrar som är skilda men ganska glada och lyckliga. Ja, och som kan samarbeta, för det är det som är poängen. Mm. Men i den här boken så följer ni liksom någon sorts tidslinje, kan man säga, från liksom det här första tvivlet till att liksom ha kommit ut på andra sidan. Mm. Och jag föreställer mig att en av de vanligaste frågorna som ni får är: hur vet man att man ska skiljas? Ja, hur vet man? Alltså, och vi är ju inte experter så, utan vi kan ju bara gå till oss själva. Och ska jag göra det då? Vi hade det ju kämpigt i många, många år. Och i min värld fanns inte att jag kunde separera just för att vi hade barn. Sen till slut så insåg jag på något sätt efter många år att, men tänk, vi skulle kanske allihopa få det bättre om vi gick isär. Och då visste jag inte att det skulle bli så. Men det blev så, för jag och mitt ex är bättre som separerade än som par. Mm. Och barnen har, de har klarat sig. Mm. Ni har gjort en väldigt fin liten sammanställning om vad människor är rädda för i den här boken, som jag tyckte var så träffande. Många är liksom rädda för ensamhet, och någon säger, som jag själv kan känna igen mig lite i, att de är rädda för att inte kunna använda sina fjärrkontroller. men kanske är det lättare att tänka på sådana små detaljer egentligen än det, liksom, vad ska jag göra med resten av mitt liv? Precis. Mm. Ja, men det tror jag absolut. Jag tänkte också läsa en blogg för ett tag sedan, en tjej som håller på och skiljer sig. Och det första, det hon skriver mest om, det är liksom sakerna hon ska köpa när hon skiljer sig. Så det är inte känslan, det finns med också, men det är så här, allt runt omkring blir viktigare på något sätt när man är på väg att skilja sig. Men jag tänker att i den här boken finns det också handfasta tips på vad man ska tänka på. Då. Jag vet att vi kan gå igenom några här. Mm. Era bästa råd om man nu står inför en skilsmässa. Ja, ni får kommentera det. Ja, men jag kan börja. Alltså, jag och min exman, vi hade varit ihop länge. Och vi hade liksom en ganska lugn relation när vi separerade. Så att vi kunde då enas om att varje beslut skulle utgå från barnens bästa. Och det är ändå ett tips, för att har man det som ledstjärna, då faller resten på plats på ett bra vis. Och råd nummer två ska vi titta på här då. Hitta stunder av fred med ditt ex. Jag tycker att jag hade en ganska jobbig skilsmässa, eller vi hade det, och det var gräl och bråk och så, men dels för barnens skull så tyckte vi att det var viktigt att hitta de här pauserna. Vi firade jul ihop och födelsedag och sånt för deras skull, men också för vår skull, för vi fick liksom en känsla av att det kan vara så här också. Men var det så lätt att hålla freden då? Ja, om man vill. Ja. Lätt var det inte, men man ska göra det ändå. Det går, det tror jag absolut. Tredje rådet ska vi titta på här.
Ja, det är något som ja, det tänker jag ofta. För det handlar egentligen om att vara sitt bästa jag i det här läget när känslorna egentligen vill be någon dra åt helvete och så vidare. Men om man låter bli det så vinner man så otroligt mycket. För den här exet, han ska inte försvinna ur ens liv. Utan det ska bli ens framtida samarbetspartner, just om man har barn i alla fall. Mm. Så man tjänar på att hålla igen. Och sista rådet då? Jag vill se. Gör det bästa av separationen. Det var nästan någon annan som har skrivit det där. Men det är alltihopa egentligen. Jo, men vi kan tänka så här. Att just det par som skiljer sig. Där kan man ju ha olika förutsättningar. Så att man inte glider in i den här tanken om att ja, men nu ska vi inte ha kontakt och skicka lappar med barnen. Utan just ni kanske kan komma på ett bättre sätt. Jag och min exman växelbodde till exempel i 8 år. Det är många som inte kan. Men man kanske kan äta middag ihop någon gång i veckan. Eller liksom göra någonting som liksom en unik möjlighet för den man separerar ifrån, man själv. Hörrni, Magnus och Marit, tack så mycket för att ni kom hit och delade med er av era råd. Hur man är och förblir lyckligt skild. Ja. Den här morgonen så handlar det mycket om branden i London. Och vi sänder på SVT Nyheter direkt just nu. Men för den som inte vill slå över till webben så kan vi ju bjuda på en nyhetssammanfattning här just nu. Vi ska över till Elina i studion. Varsågod.